Lina Hedlund, hon har ju typ ätit så här rött kött och... In med rött kött, gravidmagen, ut ADHD. Vissa ska inte vara mammor. Och det är som med Hanna Hedlund också. Alltså, varför hålla på och turnera när man har kids? Jag träffade hon och hennes barn i affären. Vet du, trötta barnen såg ut. Var mammor, ha sina barn och liksom ha dem nära, vara med dem och inte hålla på så mycket och showa. Jag måste ringa min barnflicka, hon har ritat flera gånger. Ja, vart är ni? Parken. Trötta. Ge dem något sött så att de pignar till lite. Då ska vi säga 3 timmar så hinner vi ta en drink också. Mm, ja. Ja. Till på middag hos Hanna och Amanda. Idag så ska vi laga underbar vårmat. Och lite gravidmat också. Vi är ju gravida gäster idag. Alltså vi har ju en som ska kunna föda här i köket idag. Lina Hedlund och Hanna Hedlund kommer hit på middag. Våra tema blir ju liksom att det är så här, det är graviditeter och systerskap. Ja. Först så har vi då en liten förrätt som är jordärtskockssoppa med lite stekt bacon på. Och sen så ska vi laga... Alltså det här är en rätt som jag har varit besatt av. Hur lagar man den? Och nu vet jag. Så vi ska laga inkokt lax. Med dillmajonnäs och kokt potatis. Det ska vara enkelt. Och sen mandelmussla med hjortonsylt och vispgrädde. Och då tänker jag på vår mamma. Nej, men jag tror att det är för att vi åt mycket hjortron när vi var små, när vi var uppe hos mormor och morfar. Ja. För de bodde i Dalarna. Då kör vi. Då kör vi. Jag ska ha bittermandel. Bitterfitta. Det är du, Hanna. Det är inte. Gud, hur ska vi kunna samsas? Jag känner att det här köket börjar bli för litet för oss. Här är du. Ja. Här är jag. Det är bara det att det här är inte mina grejer. När man gör inkokt lax så gör man en lag som man sen bara häller över laxen och sen ska den stå och bara liksom koka in sig. Den kokar liksom på sätt efteråt. Och då ska man ha morot och sen ska man ha lök, så börjar man skala moroten. Ja. Som du gör. Gud, Amanda, det hade kunnat hända en sån olycka nu. Det känns som båda de systrarna, det känns som de typ skulle kunna ha det här programmet. Verkligen. Eller hur? Vet du, det finns en sak som de är mycket, mycket bättre än oss på. Sjunga. Ja. Förstår du vilka vidriga människor du och jag hade varit om vi hade kunnat sjunga? Alltså, inte nog med och du, att hade vi... Hade du ställt upp som ett nummer i Melodifestivalen? Hanna, vi hade ställt upp överallt. Alltså, jag tror att vi hade horat runt på ett helt sjukt... Vilket hade varit vårt paradnummer? Vi har ju ett paradnummer. Vilket då? Gud. Vi måste sjunga den. Okej, då. Mamma vill att vi ska sjunga den på hennes begravning. Ja, hon är vår mamma också. Ja. Gudnatt, gudnatt till liten och stor kring hajve och land. Dagen i Eivar och nu drar vi mot Reimarsland. Ska det bli en finare dag? Det är ingen som kan se. Men du kan möta mig utanför. Vad sa du? Säg ingenting. Men Hanna, det var ingen som såg. Vi kollar så att det är dina katthårstrån och sådana saker. Tis. Okej, dill är det sista jag ska i den här. Som sillen på löken, laxen, eller vad säger man? Oj. Så tar man några dillkvistar och sen så ska den hålla på att koka så att den ger massa smak. Och så häller man den över laxen sen och det är det som kommer göra att den blir inkokt. Titta. Det är som en sån här hittepågrässoppa som man gjorde när man var liten. Nu har jag fått lära mig att man inte ska ta bort skalet på kronärtskockorna. För att det är där all smak sitter. Jag bara sköljer av dem lite lätt och sen så kokar jag dem. Men du tror då att de har varit så här... För vi har ju inte alltid varit bästisar, du och jag. Ja, alltså jag vill ju vara som du. Ja. För du var äldre, tuffare, coolare och sådär. Men jag var ju mycket yngre. Ja. Men det var så här mellanålder. Du gjorde allting som var roligt och jag var inte...
Men samtidigt så minns jag, alltså så här, det var ändå så här, för vi var ju liksom inte riktigt 100% kompisar. Men ändå så var det ju så att du var ju hela tiden i min lägenhet. Jämt. Din första fylla där. Vet du vad min första fylla var någonstans på riktigt? Som var, sen kom jag hem till dig och fortsatte den fyllan, nämligen din lägenhet. Men det var hemma hos Björn Ranelid. Va? Ja! Hans dotter heter Agnes. Och vi skulle vara där hemma i den här stora lägenheten. Jag kom precis var då? På Sveavägen. Och jag drack och drack och drack de här olika häxorna som de hade blandat. Och sen så kom jag bara ihåg att jag låg där i ett badkar. Men det är så hemskt. Jag var upp, så här, ja, riktigt. Men det var ju ändå Björn Ranelids badkar. Men du, men sen så faktiskt, om vi skiter i det här. För vi var avundsjuka på varandra. Du tyckte att jag var, hade tuffa coola saker. Jag var ledsen för att du var snygg. Ja, men du vet. Och sen så blev vi ju faktiskt, alltså så vände ju allt i trollslag kan man säga. Ja, och det var en resa till Frankrike. Jag hade ju precis gjort slut med en urdum kille. Ja. Och så var vi på Gotland och du skulle så här, om 2 dagar åka till Saint-Tropez. Vi visste inte vad Saint-Tropez var. Nej, jag var ju då 5 år äldre än Amandas kompisar som var ungefär så här, 2, 3. Jag kanske var 15-16, alltså helt sjukt ung. Så när vi fick så här, vill ni beställa, här är menyerna. Alltså då höll vi på det. Vi hade så här fått pengar med oss för att köpa glass typ. Och här kostade en flaska vin så här, 2000 kronor. Efter den resan kan man ju säga att vi har varit bästa vänner. Ja, det var då det klickade till. Då klickade det till och så kände vi bara så här, jag har samma skrot och korn, det är bara att köra. Det finns ingen återvändo för det här. Undrar om Hanna och Lina har något liknande. Men det måste de ju ha. Det som är här i nu är jordärtskockssoppa och då har jag tagit då schalottenlök och hackat det och sen så är det då jordärtskockor med skal på, för det är smaken, det är skalet smaken sitter. 3 deciliter vitt vin och 2 deciliter vatten och så ska det här koka nu. Inte dricka vin idag. Nej. Vi ska göra, jag ska göra pink lemonade och ginger fizz. Ja, men varför ska vi göra det då? Jag är gravid. Så Hanna, Amanda och Lina är på smällen. Det har varit några program här där jag har låtsas druckit vin och hållit på. Nu behöver jag inte låtsas längre. Ja, vi får se om jag klarar mig igenom. Jag mår inte så bra heller. Hur illa mår du just nu? Nej, men jag mår så illa så att jag har ju legat med så här spyhink vid sängen. Du är så duktig som uppåtstående faktiskt. Allt för er. Jag tycker att man skulle få vara sjukskriven den första månaden och inte absolut. Den sista. För den sista då mår man ganska bra och den där bebisen ska ändå ut och man fattar varför man mår dåligt. Den första är ju ett helvete. Och också när man mår så illa då vill man ha en kock hemma som bara okej, nu vill jag ha lite slicade jordgubbar på is. Det är precis det som kommer i tanken då. Då är det enda man kan äta. Okay. Och lax är ju faktiskt sjukt bra gravidmat, måste jag säga. Så nu ska vi göra det till de här gravidisarna. Nej. Så, och så ska den stå och svalna. Jättefint. Nu ska jag alltså då mixa det här så att det blir som en smet. Och sen så ska man röra ner grädde och goda kryddor. Gud, vad det här var svårt. Vad är det här? Så. Ska jag smaka av den här med lite grädde. Gud vad gott det kommer. Och vitpeppar. Och lite salt. Nu tar jag ut de här. För nu orkar inte jag vänta länge. Gör det. Och sen så ska ju de bara fyllas med grädde och hjortonsylt. Men det alltså, gör vi när de kommer. Den här är så sjukt god. Nej. Det är varmt. Hur god? Som på restaurang. Jag gör drinken, du dukar. Gud. Nu är att jag har gjort 2 lemonader kan man säga. Ginger, lime, ananas, fizz. Så ananasjuice,
Det är ingefära, det är färsk lime, färskpressad lime och sen så bubbelvatten så att det blir lite sparkling så. Lemonade, ganska klassisk, sån som jag hittar på lite själv också. Så jag hoppas att det kommer smaka. Dubbelkram. Vad mysigt. Det är jag helt magiskt. Fantastiskt. Vad mysigt att vara här. Så jäkla roligt att vi är här. Systerträff. Systerträff. Varsågod. Tackar gud vad fint. Har lite sak att överlämna er också. Jo. En liten hälsning från familjen Alfakir Hedlund helt enkelt. Varsin till er. Och jag hörde ju Amanda, din man, han är nästan lite kär i min. Han älskar din man, så jag får alltid överge mig vilken skog som helst. Men eftersom att det där är lite så här musik för barnen så tänkte jag att ni ska få min skiva. Och det här är faktiskt, jag måste säga det Hanna, att den här är ju släppt för ganska, nej, 2 år sedan är det nu. Men när vi var med i det här galna programmet som gick i Ranking the Stars. Då sa du till mig så här, för han har satt, du bara, du vet ibland så här, folk säger i rätt stund. När man är mottaglig och behöver så här, få lite pepp. Och det gjorde du under den tv-spelningen. Och det var faktiskt en hjälp till att göra det här. Och därför får ni dem. Tack snälla. Ja, vad roligt. Så roligt. Och tack för att vi får komma. Och nästa middag då har jag en egen cd-skiva. Ja, vi har lagat gravidmat. Eller vad ska vi säga så här. Men, och vi har också spajsat till med, för det är så här. Det tråkigaste när man är gravid är ju att man inte får dricka alkohol. Mm. Det här är en ananas ginger fizz. Ah, och det där är mer och lime och citron, så här, pink lemonade. Jag måste smaka bubbel. Det är bara sånt som jag känner att jag är lite så här craving på det. Så lär och sen så är det... Jag är en gravid till här. Nej! Nej, vad kul. Men gud, det är fan vad vi ska rulla vagn. Ja, ja, verkligen. Men alltså, jag måste rulla så att... Du är precis i vecka 9. Från vecka 6 har jag mått illa varje gång. Ja, men det var då det hände för där. Alltså det är... Du tänkte att du mådde rätt bra från början. Nej, men jag var så kaxig. Jag bara, alltså jag är inte en sån som mår illa. Det är rätt bra, typ så. För när man gör... Sen bara helt plötsligt så kom det här. Och igår åkte vi från Sälen och jag satt med en plastpåse där bak. Och alltså det var så vidrigt att det är klokt. Men sen, du mådde illa med första barnet också? Nej, ingenting. Det som är häftigt den här gången måste jag säga, det är, i och med att Love är 5 år så är han så pass stor så att man... liksom kan säga att nu behöver jag vila och han tittar mer än gärna på en film liksom, jag kan få vila. Första gången jag skulle lämna på dagis när jag fick nummer 2, jag bara grina. Jag tänkte så här, det här kommer aldrig gå. Jag kommer aldrig någonsin att få rutin på liksom, hur räcker man till 2? Träffar jag en 4-barnsmamma och hon bara, jag behöver inte säga något. Hon bara tittar på mig så här, du kommer att få rutin på det här. Och jag bara, nej, det kommer aldrig gå. Jag kommer aldrig. Jo, det kom här med 4 stycken. Vad har planerat det här sista? Nej, men det var, nej, inte helt. Det gick väldigt mycket fortare än vad vi hade trott. Däremot hade vi börjat prata så här. Jag har känt, det är så här, nu eller aldrig. För jag började så här, om han är 5, då kommer han vara 6, och så 7, 8. Ja, det är liksom nu eller så känner jag att det blir för sent. För de sitter ihop så mycket, de 2, och gör exakt liksom i samma fas. Jag och Hanna berättade det här innan ni kom. Att vi har inte alltid varit bästisar. Det var några år där under tonåren där vi liksom var så här avundsjuka på varandra och höll på och konkurrera. Alltså vi var bara i ofas. Så att liksom innan och efter det så har det varit helt fantastiskt. Men några hårda år. Har ni haft något liknande? Det känns inte som att vi upptäckte varandra förrän jag flyttade hemifrån. Vi var verkligen bara... Jag var ju bara den jobbiga lilla syster i dina ögon. Och du var den här stora syster som jag bara såg upp till. Ja, men jag var nog rätt så här ointresserad av dig. Jag hade äldre kompisar, jag var så här ganska mycket... Alltså, tidigt tyckte om att sova borta och var liksom så här äventyrs. Och Lina var lite mer blyg och ville vara hemma och mammig. Det låter liksom precis som oss. Jag var i stallet, hängde i stallet liksom hela tiden. Och hur kommer det sig sen att ni liksom fann varandra?
på riktigt, riktigt var det faktiskt att vi tillbringade en hel sommar ihop. Men alltså om man säger... Nej, gjorde ni också det? Men det var ja precis, det var sommaren 2001 tror jag. Det var första gången som för mig, fast sen jag flyttade från Hälsingland, som jag var uppe i Hälsingland och lite så här konfronterades med det där som man hade så här, på något sätt flytt, eller bara dragit runt, för man var så less på. Och då jobbade du med någon musikal där uppe och jag var... Du var ju faktiskt sjukskriven, men du hade gjort en... Magoperation, jag hade gjort en stor magoperation då. Skål och välkomna och skål för alla kommande bebisar. Ja, tack för att ni får komma hit. Ja, otroligt trevligt. En generation sitter här i vår mage. Ja. Ja. Jag tycker det är så häftigt det här att man överhuvudtaget kan få barn. Ja. Men jag har flera kompisar liksom som får kämpa och behöver hjälp. Och, men och hur länge har du Nassim varit tillsammans? Vi har varit tillsammans i 3 år. Mm-hmm. Och vi gick ju igenom ett jättejobbigt missfall. Ja, liksom, till exempel, som var så här, vi blev gravida väldigt fort liksom, efter att vi hade sagt att nu kör vi. Ja. Och så blev det missfall och det kunde jag ändå så här liksom bara, fan, det är någonting positivt och vi kan bli gravida, det är liksom, det är någonting positivt i det. Men sen det som följde sen vart liksom bara så otroligt dramatiskt, för att det vart liksom graviditetsrester kvar och jag fick åka ambulans in på sjukhuset och det slutade med bukoperation och jag förlorade 8 liter blod och Nassim fick liksom så här känna på, det var så han höll på att förlora mig liksom. Så det blev så här, men just det som var Mr. Borsen då, som det var i det här fallet, om man inte började liksom, då inte kroppen stötte ifrån sig utan det höll kvar så att säga. Så att det var, och det var så där att det liksom bara, ja nej, det här är ingen liksom, det finns ingenting här typ. Och då var, men det var verkligen från det att man liksom så här, va? Nej, men det var en total chock liksom. Mm. Alltså att gå igenom ett missfall kan vara, det kan vara att man går isär. Mm. För att det är skittufft liksom. Fan, vi har gått i KBT för att prata igenom själva, vad var det som hände egentligen? Vad upplevde du? Vad upplevde jag liksom? Mm. Och verkligen så här, bena ut. Ja, jag är så jävla stolt över oss att vi gjorde det. Och nu du sitter här och nu sitter man, och man har en liksom otrolig, så att jag ska komma till. Nej, men det här att man har så jävla ödmjukhet inför liksom livet i sig. Skål för det. Ja, verkligen skål för det. Och skål för drinken. Jag tycker det var jättegott. Ja, skål. Det var väldigt roligt. Väldigt roligt. Det är jättemycket gin i. Var ni innan ni blev gravida? Ja, innan jag fick barn. Ja. Hur länge hade du och Martin varit ihop innan? 6 år kanske. Alltså för mig var det en stor omställning i livet. Jag jobbade ju 5 dagar i veckan, musikaler och var alltså aldrig hemma, ute på kvällarna. Ofta man jobbar på teatern så går man ut efter. Man hade ett helt så här tvärtom dygn och allting var ju så här upp och ner till att bara, jaha, klockan 6, bara hej då alla kompisar, alla... Var det jobbigt att ha en man som fortsatte, alltså måste leva det typ av livet med turné och så är man själv hemma med barn? Jag har nog ett ganska starkt bekräftelsebehov, tror jag alla har som jobbar på scenen eller även inom media. Man vill så här, det är något förlösande, man vill göra något och så vill man ha den där applåden lite grann. Och det får man ju inte när man är mammaledig. Men sen var det också, precis skulle ju Martin gå på föräldraledigheten, för då jobbade vi ihop i samma musikal. Mm. Och Martin skulle gå på föräldraledigheten. Men han vann Melodifestivalen. Nej. Kom ihåg så himla väl. Du står så här mellan han och Nanne. Och så har jag bara tänkt, men han kan ju inte vinna liksom. Nej, men det kommer inte hända. Utan... Och ändå var det jag som hade pushat lite på att, ja men det är klart du ska göra den där liksom. Den här är ju skön låt, gör den. Och jag står där och så bara, och vinnaren är på den dåliga radion liksom. Martin Stenmark med Las Vegas. Så jag bara, nej! Jag orkar inte! Men hur ska vi få ihop det här? Liksom? Du ska faktiskt få ditt första barn. Ja. Kommer du kunna landa i det? Det känns så. Jag känner mig så. Jag har längtat efter det här så otroligt länge. Och jag har mysigt. Ja.
det känns liksom lite som att det här barnet har vi väntat på i 2 år. Nej, men 1,5 år i alla fall. Lite mer. Och jag tror också, nu är jag snart 34 liksom. Jag känner mig så jävla redo. Och jag har liksom så här, jag har ingenting inbokat de första månaderna. Som det känns nu i alla fall så bara, känner jag ett skönt lugn i det och ska bara... jag ska bara försöka njuta varje dag av det här lilla livet. Hur känner du för förlossningen då? Men gud, jag hade en sån här dag igår, det var så här hormonellt gråtig. Och då kom den sån här bara, men gud, är vi där nu? Ska vi gå igenom förlossningen? Det är så här, som jag inte ens kan förbereda. Så ingen återvänder? Nej, och lite så här som att... Har konstiga drömmar? Ja, men gud, att man ser lämna mig och han har gjort någon annan med barn och liksom sådär. Ja, det är jobbigt så elaka där och ingen var där. Jag var så förbannad på honom här om natten. För då var det så här, då drömde jag att jag träffade en tjej som kom och hade packat hans kläder. Det var tydligen hans nya tjej. Så jag ser hennes syskläder i hennes väska så här fint liksom ihopvikta och hon bara, ja, jag bara, ja, vad kul att det liksom var. Hon bara, och där stod jag gravid. Och hon bara, men gud, hade ni börjat prata barn och sådär, eller? Jag bara, här. Och jag var så arg på honom i drömmen, jag slog och... Jag var hemma med värsta häxan. Men det är ju så, med barnen så föds ju ett katastroftänk som man inte hade innan. Det tycker jag är en stora skillnad när man tänker innan barn. Så liksom gick man inte runt och tänkte så här, vad finns det för faror? Utan man liksom såg möjligheterna. Innan du fick barn? Nej, efter du är med i Terminator. Jag tänker att jag var orolig när jag var gravid. Det var ju helt sjukt när barnet väl hade kommit. För då var det en oro som var... Alltså, och mitt i allt det här så kom den här svininfluensan. Jag kommer ihåg när du trodde att Charlie hade fått lite sån här sprit som han spritade sina händer med i munnen. Ja, jag bara, Alex skulle ta sån här sprit och jag såg hur det kom en droppe ner. Alltså jag blev helt tokig, jag bara, nu, vad gör vi nu liksom? Alltså det kom nog inget i munnen. Vad gör du? Jag bara, vi öppnar inget. Här, för nu kommer postmannen in och han har svininfluensan på händerna och det var ett klipp. Jag måste visa det här klippet. För det här är en tjej som står på en tågperrong. Ja, det är så hemskt. Hon står och håller på med sin barnvagn och så. Och sen så bara släpper hon den lite grann och ska rätta till byxorna. Nej men gud. Man får så här. Nej men gud, skoja! Den överlever. Barnet klarade sig på ett helt mirakulöst sätt. Det var fastspänd och det var liksom chassigt. Det satt fastspänd i barnvagnen som liksom åker, men den låg liksom under. Men den mamman... Nej, alltså, gud! Det här fick jag se och jag var så här... Du vet, jag måste ha med barnvagnen knyta fast. För jag var liksom så... Men då har du haft bra förlossningar? Ja, det har jag. Alltså väldigt snabba förlossningar, otroligt snabba. Hur snabbt då? Första, så här, var det där en verk? Ja. Den verken. Till hon kom. Det var, den första, är det här en verk? Verken vid 6 kanske på kvällen. Och så var hon ute vid 2 på natten. Ja. Den förlossningen var ändå väldigt kaosartad för att de bromsade mig hemma hela tiden. Så jag kom in och var 8 centimeter öppen. Jo, för de bara, det där, du är förstagångsföderska, det där. De tyckte liksom att det gick för fort hela tiden när vi ringde. Så till slut så skrek jag till Martin, nu kommer vi in, jag skiter i vad de säger, vi åker nu. Han bara, ja, vi skiter i vad ni säger. Alltså, Mr. Nice Guy. Sen så gick hennes hjärtljud ner och det var ganska snabbt. Och då kom de in och bara, helt plötsligt var hela rummet fullt av vitklädda människor som så överläggde om det skulle göra ett kejsarsnitt eller inte. Men de bara, men förloppet har gått så fort så hon kan fortsätta. Och så sen bara, vi struntar i kejsarsnitt. Bara, men Hanna, hon mår inte bra nu. Ditt barn mår inte bra. Vi måste ha ut henne nu. Så bara lägger de sig på magen och trycker och jag fick bara ta syrgas i, det blev så här. Och sen när hon kom ut så hade hon navelsträngen. Det var det som hade gjort det. Hon hade det så hårt runt så att varje gång hon skulle ut så hade den bara... Nej. Så de fick klippa den liksom innan hon kom upp på magen. Det är så otroligt att det gör ont alltihop och så här, men så kommer bebisen upp här. Det är allt liksom. Så bara, det är borta. Det är bara så här, och så har man den bebisen. Alltså det är sån... Jag är avundsjuk på er två. Ja. Så ska man föda barn snart. Ja. Men hörni, lycka till. Snart. Jag vill vara med. Kan jag få vara dolig? Jag vill vara dolig. On the shore, there's a box under the sand. It's a case, catch me if you can.
make a mess of any other man. But jag tänkte bjuda på ett roligt klipp här. Vi älskar klipp i det här programmet. Jag är med i ditt program. Amandas man är med i ditt program. Var det när ni var ihop, du och Alex? Vi hade precis träffats. Han kom, alltså han åkte från den här inspelningen till vår så här, andra dejt. Är det så? Ja. Och då kan jag tänka att om man vill dejta den här killen. Ja. Celine Dion, my heart will go on. Nej men vad fan. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Across the ocean, far between us, you have come to get you. Go on. I'm in the near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Och bara kör. Det är helt underbart. Han var så skärrad efter det här, så han sa ju till mig på skarpen, precis som han blev tok, man ville inte göra bort sig. Jag fick inte titta på det här. Alltså jag fick inte titta på det. Han ville att du skulle tro att han hade ja, han det. Vi ska göra en face swap på er. Det vi ja, alltid. En sån. Titta rakt fram. Det kommer inte så här, det kommer inte bli någon skillnad. Nej. Nej. Fast tycker ni att vi är lika? Men jag samma på, ja, men ni sitter så här. Ja, men ni är lika på syster, alltså man ser att ni är syster, men ni är lika på samma sätt som vi, ja, tror jag. För jag tycker också, ja. Att det är så här lika fast olika, ja, liksom. Ja. Alltså det blev lite roligt tycker jag. Väldigt roligt. Men att det samma. Men gud. Men så. Det ser ut som att jag bebisjacka. Kan inte ni lite så här, för det någonting här i det här med när man är systrar. Ibland verkar det som att folk liksom inte tror att man har flyttat ifrån varandra ens. Och så just det här att man så här, ofta får frågan, bara, men hur, det är som att folk vill jämföra på något. Ja. Eller att folk gör det. Ja, men det är ju så jättemycket. Är det som olika, att man, vad är det, olikheter, vad är likheter? Och jag har så jävla svårt att säga så här. Vad är olikt, vad är lika? Ja, vad fan, jag är Lina, nej, men du är Hanna. Man är två olika personer, man ser ut på olika sätt, man lever olika liv, man har olika familjer. Sen att man har valt att vara jättenära vänner, att umgås mycket, att jobba tillsammans, det är ju liksom bara som en urstor bonus. För att någonstans är det så här, det enkla när man är systrar är ju att Amanda kan ju min historia. Det känns som att vi blir en komponent för mycket när vi liksom är systrar, vänner och arbetskollegor. Mm, det måste ta bort en. För att annars... Ja. Vi försökte ju jobba ihop från 2002, då var vi med i Slagen ihop. Och där hade vi någon slags plan att vi skulle jobba ihop för att vi har ju så kul tillsammans. Alltså för att vi känner varandra så väl och för att vi trivs med varandra. När den biten kom in, då liksom... Det blev för mycket. Alltså, det var också som att vi hela tiden fick alla, båda två fick kompromissa liksom med sitt. Vilket... Hur kom ni fram till det? Var det liksom en process? Men vi har bråkat så sjukt mycket och gråtit och varit arga och brytit till och med så här ibland. Nu hörs vi, alltså, det var typ 2 månader som vi nästan inte pratade med varandra. Man bara har funnits här någon roll som, liksom, som ni båda tävlade om eller... En gång sökte vi samma roll och då blev det en sån här drabbning, kommer jag ihåg. Och bara, men det här är det, så här kommer det att vara, vi kommer att söka samma roll. Jag vet att vi hade ett så här jättebråk kring det här. Vi tycker nog fortfarande olika, tror jag, om den situationen. För jag upplevde då att, jo, som systrar kommer vi alltid att konkurrera i det läget. Då tror jag, eller alltså se som, jo, ni ser det kanske. För mig har det varit skitviktigt att bli, att du bekräftar mig. Alltså jag har insett det, hur viktigt det har varit i hela uppväxten att, så här, att bli sedd av dig. Och den rollen har varit lite tuff ibland att känna, tror jag, för att det är det som har krockat ibland, att jag har känt att, för jag behöver ju också bli bekräftad. Jag har varit den här så här, Hanna klarar allt och jag har klarat mig själv väldigt mycket. Och så bara, fast jag räcker inte till att bara så här. Nej, men där har våra krockar, tror jag, blivit. För jag har ju behövt säkert samma, eller liksom samma bekräftelse av dig, och du har inte trott att den har varit liksom värd lika mycket liksom. Och jag liksom tycker att
att jag har så här och inte fått något liksom åt andra hållet. Så att vi har liksom, vi har haft jättemycket sådana diskussioner. Mm. Men kan ni prata om sånt eller blir det dramatiskt? Om jag tänker tillbaka så tänker man att tänk om vi hade kunnat prata tidigare. Ja. Vi förnedrade oss så fruktansvärt när vi lagade mat och sjöng vår systerlåt. Men, vad är det för låt? Systerlåt? Vi har ett par av nummer som är duktig på det. Sjunger på gotländska. Men jag undrar om ni har någon sån. Ni som kan sjunga på riktigt. Ja, men om ni sjunger på gotländska, då har vi faktiskt en låt som är liksom om vårt härliga Hälsingland. Ja. Hälsingevals. Åh, gud, där ute är sommarnatt nu, där är ljus som på ljusan dagen. Känn nu hur nattens mystik skänker stämning och välbehag. Kom här, möt mig min vän nu när natten är ljus och sval. Kom, låt oss dansa en vals innan morgonens tumpar gal. Du är här i Hälsingland nu, ser du hur bergen där borta vid randen är blå. Ser du skogen som vaktar så mörk, allt medan skyarna komma och gå. Hör musiken som lockar och drar här i vårt älskade Hälsingeland.